Hej, hej! Nils Axelsson heter jag och jag medverkar i Christmas Spectacular. Just nu kanske julen känns lite väl långt bort, men jag och mina kollegor repar för fullt inför Gävles största julshow, Christmas Spectacular, som har premiär den 30 november på Gasklockorna i Gävle. Det kommer bli en fantastisk kväll för dig som älskar julen lika mycket som vi. Fram till den 15 december så kan du njuta av toner av gospel, soul, stämningsfulla julklassiker, Las Vegas, amerikanska poppiga julsånger och mycket, mycket, mycket mer. Det här kommer bli grymt, det här får ni verkligen inte missa. Så boka dina biljetter på tixter.com nu, så ses vi där.